om ni bara ler åt mitt ej låt bli. Och vad ska en flicka tro? Vad ska hon tro? Och när jag sitter där ute i min bänk, han bombarderar mig med lappar, tänk. Sen ler han bara ömt åt mitt please låt bli. John är visst kär i mig för det som är, men varför gör han då så här? Min fläta ömmar än, men John är nog den som alla flickor drömmer att få till vän. När klockan ringer och vi får ta rast, kommer jämt Johnny och håller mig fast.